man sig ner till en video på min kanal. Idag ska vi ta och köra ett helt nytt spel som så många andra YouTubers har kört. Tabs, The Total Accurate Bell Simulator. Jag har inte kört igenom någonting om det här, det är vad hände precis. Och här har vi alltså min sida. Här är motståndarens sida och jag ska försöka ta ut motståndaren. Och här är jag ser mina pengar. 500 money, det är 500 money. Tar vi och tittar lite och jag har ju liksom tittat på andra personer när de har kört det här. Så jag vet lite hur man kör. Kan ta Napoleon. Tar en. Tom. Tyst. Så det här är min gubbe. Hur går det min gubbe? Bam! Victory! Två skott på bord alla. Och här har vi 18 personer. Ja, 18 gubbar. Ska se om vi kan slå ut dem med spjutkastare. Det är inte något jag vill att jag gör. De kommer kasta sig själv i huvudet. Eller så förlorar vi helt. Okej, jag kommer. Jag fattar inte hur jag förlorade den där matchen. Okej, det är fint. Nej. Oj. Okej, det är inte bra. Nej, vänta lite. Nej, vänta, vi pausar lite. Paus. Så, jag provade att starta om lite och det gick inte. Napoleon. Provar mer. Nu provar vi med... Nej. Musköter. Musketörer. Här har vi lilla Napoleon som är. Start. Nu kommer de att skjuta. Ser du det där? Oj, det är väldigt bra. Eller inte, jag måste ha min liga. Alltså, alla förlorar ju typ. Okej, jag kommer då. Herregud vad sämtligt det här gick. Nu ska jag ha saker som springer fram. Vikingar. Sweden for life. Kommer de då? Det är vikingarmé som bara mörsar. De hade ändå rätt. Okej, vad gör de? Mina gubbar är ju knäppa i huvudet. Mina gubbar är knäppa. Hej då! Herregud vad knäppa mina gubbar är. Någonting. Boxare! Walkable boas! En hel armé walkable boas. Jag har tittat på Martin Tom. En armé walkable boas.
Contará. Det är en sladdertask kvar. Jag är inte riktigt på det. Jag går som jag är värsta sladdertaskan. Ta Daninias. Lite ninja-armén här. Så kommer lite samurajer bakom. Kommer den bli sladdertaskigt? Ja! Oj, nu har jag ju dött. Nu har jag dött två. Vi förlorar. Och Leon? Nej. Grekland har några bra bra. Häst och vagn. Det är tomtens släde fortfarande. Det är fortfarande. Alltså jag fattar inte varför. Har de tomtens släde? Varför har jag sånt tomtens släde? Ah! Oh! Ah, Rudolf tappar huvudet. Nej, jag kan inte sitta sådär. Sen kan vi... Jag är sämst på det här. Förstår du dem, kanske? Och de har det här jag gillar. Ta några riddare. Medeltidsarmén. Sen bakom tar vi nog en liten katapult. Och en liten balililililist. Start. Nu undrar varför du inte har kommit ut video på länge, så är det för att jag har varit i Spanien. Så min katapult är typ det bästa just nu. Aj! Vad gör min ballist? Men vad? Han sköt lite. Okej, jag mördar mina ögon. En sköldbärare kvar och två riddare. Ja. Tre riddare. Nej. Oj, det är inte det. Så. En mör. Min egen. Oho! Bara visst har ju en sladdertask i sig. Där då! Oj! Bara nu så tar vi mus. Ja,
Vamos a ver. Un payón. Vamos a ver. Vamos a también. Här är Ninja Master. Här är Ninja Master. Jag tror att det är som Roy Master. Bakom här är hans bilder. Okej. Jag måste pausa lite. Så, nu är jag tillbaka. Och det jag gjorde där. Sen tar vi några vågskyttar. Tre där. Och två här. Nu kommer de där. Talas om dem. Arméspjutsman. Svårt. Samurajer. Här i mitten får det stå en samurai master. Som har en flagga på huvudet. Och den, bara som bara den. Och ja, tre volter. Woho! Jag vet inte om hon förlorar. Vad har hänt med er då? Har ni fastnat? Okej, de kommer då. Ah. Ja, det är lika mot. Vad svårt. Chilla in.
stamper. En chicken många bak. Sen tar vi resten tillsammans. Anledningen varför jag lägger ut så här är bara för att nu gör så här. Och när de här tala smällar så kommer kycklingmannen där bak kunna följa upp sig kycklingar. Om inte han går fram. Nu är kycklingarna med på det här. Så du måste kycklingar. Aja! Ja! Okej, nu är det typ bara de där tre personerna kvar. De rullar dit, de rullar. Aja! Och han kommer där. Så det tar jag kvar med kycklingar. Och nu åker alla kycklingar dit bort. Som funkar bra för den här. En trump. Okej. Han får en bricka. Han kommer dö. Trump kommer dö. Miss. Han lallar ner! Trump var inte bra. Fortfarande. Kör lika som dem. En. Två. Tre. Har han till att putta bak? Ja. Tre katapulter. Vi kör inte riktigt med sig. Vi kör den här ranged. Get ranged. Okej, den drar vi med. Okej, du tar den. Herregud vad dåligt det går! Okej, vi talar kycklingman. Typ samma taktik som förut. Ja, kom på för sig. Nu kör vi lite taekwondo här framme. Men det har ju en lång skada. Sen kör vi resten på sampen. Okej.
Start! Nu kommer de där! Ja! Flyktingarna kommer in! Chicken power! Chicken power! Aj! Men va? Skitörer. Då blir det 1800-talet. Napoleon. Napoleon, sa du. Visst är Napoleon. Så! Jag tar 2000 spänn för det här. Om vi kör någonting kanonas från Napoleon. Va? Jag har fått en spänn på kanonen. Men oj. Men det var allt för denna video. Om vi kan nå, om vi når 10 likes, nej 15 för nytt spel. Om vi når 15 likes på den videon så är det supernice. Men gilla, prenumerera ifall ni inte redan gjort det. Så hörs vi nästa video. Ha det bra. Hejdå!